En av svenska tv-historiens främsta har nog varit legenden Ulf Thorén. Mannen som vågade vara annorlunda, som gav reportaget en ny dimension och som på 60- och 70-talen skapade program som Var 14:e dag och Hänt i veckan till exempel. TV för intellektuella. Jag inbillar mig vara den kanske mest tv-begåvade killen på Sveriges Radio, sa han själv. Och nog var det ganska sant. Synk hyllar denna hjälte på sitt sätt med en utflykt i tv-arkivets säregna Thorénsamling. En kvart, ja. Det är inte långt. Då måste man hatta på. Vinjetter och signaturmelodier och sånt. Vi har en teknisk chef här, Göran Lundberg. Måste man alltid börja ett program på det viset? Med vinjetter och sånt? Måste. Måste man väl inte. Men... Det är ju så att vinjetten, den har man tänkt sig... man har tänkt sig att just vinjetten skulle kunna... Vinjetten skulle kunna tillföra... tillföra programmet ett... ett tempo. Ja, men ofta är det ju så att... Det som hallåflickan har sagt redan, det står sen inklippt eller dubbelkopierat i själva programmet. Det är väl onödigt. Hon har sagt vad det heter då, det räcker väl. Då kan man väl börja på stubben. Läggare Nilsson, vad menas med feeling? Feeling, känsla. I mitt speciella fall, känsla för sex. Man ska känna både bilden och texten och rubrikerna. De ska ge läsekretsen någonting. Om jag skulle söka det här jobbet, jag har jobbat i 15 år i det här yrket som journalist. Har jag någon chans? Ni är välkommen. Jag ska försöka adressera er och se om feelingen finns. Sekreterare Margrethe Malm, måste även en sekreterare ha feeling i det här arbetet? Ja, absolut. Vad innebär det i ert fall? Ja, jag ska ju prata med vår läsekrets. De ringer jag talar med. Är läsekretsen stor? För hoppas jag. Hur stor, det vet ni väl? Vi trycker per månad omkring 200 000 ex av de olika tidningarna. Hur många tidningar är det? Sex, naturligtvis. I den här uppsjön av frivol litteratur som vi har mött de senaste åren har ni väl mött en viss konkurrens. Nu har även Bonniers folkbibliotek gett sig in på det här området. Känns den konkurrensen svår? All konkurrens känns. Men vi har ju en speciell typ av tidningar som inte de andra har. Men är det inte så att de har gått mycket längre när det gäller att säga fula ord och sånt än vad ni gör i de här tidningarna? Vi säger fula ord också i våra tidningar. Om de behövs, vi säger inte fula orden för de fula ordens egen skull. Om de behövs de i novell så finns de där. Nej, men var det inte så att det inte sades fula ord? Medan de i Kärlek 1, Kärlek 2 har börjat göra det. Har det sprängt någon vall hos er också? Vallen har väl inte sprängts. Vi kanske är lite dristigare nu än vad vi var för ett år sedan. Men vi har alltid sagt enstaka fula ord. Oh. Two dicks and one. Då kanske Rebecka Nilsson kan tala om ungefär firmans omsättning. Jag skulle vilja... Det här bör kanske gå utanför bilden sen vi har en kassörska. Nej, vi kan klippa bort det, men kanske vi inte gör det. Nej. Men fortsätt i alla fall. Omsättningen är ett par miljoner.
4-5 inom tidningsavdelningen. Är man stolt när man går omkring och redaktör för PIF? Jag är det. För att om folk tycker att här kommer ju PIF-redaktören, hurra, hurra, ungefär. Ja, vad säger man? Här kommer en TV-redaktör, ja, hurra, hurra. Det har hänt att de tycker att här kommer Torén, det är väl trevligt. Men jag vill inte vara redaktör för PIF, jag kanske är SIP. Ja, det är ett namn på en ny tidning. Ja, det kan tänkas, men det har hänt att jag på kvällspromenader med hundarna får heta här kommer Piffraff och Paff. Heter hundarna så? Nej, men tidningarna, de känner igen mig. Och jag är inte SIP. Jag tycker det är ganska så kul. Det här med att det bästa är en flicka som inte har så mycket på sig men ett par stövlar och eventuellt någon liten tröja. Mm. Är det psykologi bakom det där? Det kommer vi in på annonsen. Det är feeling igen. Det är feeling? Det är feeling. Man måste känna ungefär vad läsekretsen vill ha. För det har, så vitt jag har studerat detta nog, att det har förekommit hemskt mycket just stövlar och... Det är en stövelhistorien är nog baserad på en fetischist idé. Ja. Och det utnyttjar man då? Vi är bilden som läsekretsen vill ha. Det är inte så att ni styr läsekretsens smak? Ja, det är väl kanske för mycket sagt, men vi försöker att lukta oss till vad läsekretsen vill ha. Då skulle vi väl som avslutning på den här diskussionen kunna säga det att inom det här området, lika väl som inom så många andra områden, så behövs det mera forskning. Absolut. Ni ser hur de bär sig åt och jag tycker det är ganska roligt, men vår psykolog, docent Ljunggren, kanske tycker annorlunda. Ja, roligt eller inte. Låt oss komma överens om att så här får det inte gå till. Har man trafikregler så ska de följas. De anser att de får åka som de vill. Och självfallet så är det samhällets fel att limlarna kör så här. Det enklaste sättet att komma ifrån ett ansvar, det är ju att skylla på samhället. Det där kan man kalla för en övervältring av det sociala ansvaret. Social transmitting eller social transmittens, som vi fackmänniskor brukar säga. Thank you.
Det är en ny form av självplågeri som ska dra mycket folk. Det var otäckt. Ja, det blev också förbjudet på Sjöbomarknad dagen efter. Du pysslar med en väl lätt makaber grej, det här att låta dig korsfästas. De spikar genom dina händer. Hur kommer man på såna grejer? Måste orda någonting nytt. Du är ensam om det? Ja, i varje fall i Sverige tror jag. Det är inte särskilt nytt, det är 2000 år gammalt. Ja, tycker du inte vår tidräkning har väl börjat i med korsfästet. Ja, men känns det inte tokigt? Det beror på matat. Kanske människorna behöver uppleva det. Du tror att folk tycker att det här är roligt att se på? De tror inte, det tror jag inte. Men däremot så tror jag som så att de tycker att det är spännande. Alltså en artist i dagens läge som kommer in och visar någonting. Folket vill bra gärna se helst att de kommer med huvudet under armen ut. För att de verkligen ska se en spänning i ett program. De är såna idag. Och du är beredd att gå nästan så långt då? Inte huvudet under armen, men däremot så... tycker det ska vara kul att verkligen få folket med sig. Ska vi se kraftledningen? Och så som nästa nummer så presenterar vi några ständiga kända statyer. Och den första, den lilla havsfrun. Ska vi aldrig slippa de här nakenstatyerna? Ja, det är ju kik. Läser du inte tidningarna? Sex, synd, orgier. Och nästa, Diana går på jakt. Men man ser ju ingenting. Men det gör publiken, tyvärr. Blondiner är ju det som slår bäst. De vill ha fakir, svärdslukare. Är det någon akrobat eller någon som gör något skönnummer så vill de ha feminala saker. Och så vill de mycket gärna ha striptease. Allra helst till några. Men denna Katrin som vi sa förut annonseras ju som strippa, men hon... Hon gör en avklädning som... En begränsad avklädning. En begränsad, ja. Och vi måste rätta oss efter hur vi får köra. Det finns shower med helnakna tjejer, har vi spanat in här. Gör det? Ja, de står still, men de är... Jaså, det har gått så långt. Jag bryr mig helt inte alls om hur andra varietéer kör, utan jag följer efter mitt eget behov. Tidningarna tjatar jämt om sex och synd och skandal på Kiviks marknad. Såg du något sånt? Nej, jag var på jakt efter det, men... det här var väl egentligen det mest upphetsande som man kunde finna. Oh ja, men hon klär ju inte av sig i varje fall. Nej, hon har baddräkt under. Ja, tur det då. Ja, dessutom glider omkring helt utan musik. Och de är ju nästan avklädda. Ja, men de står still. Det kallas konst. Känner sig en staty lite löjlig ibland kanske? Ja, beror på vad det är för publik. Mycket ärligt, tycker ni att det är något utav artisteri i det ni pysslar med? Nej, det är det inte. Vi hade tänkt introducera en ny form utav television den här gången. Er verksamhet här är ju väldigt mycket beroende, det handlar mycket om sprit och sånt här, är det inte ett pinsamt ämne för er? Tycker du herr Thorén det? Jag frågade först. Herr Thorén som har mörka glasögon idag, allting. Det har jag alltid. Ja, så.
Är detta någon slags liksom lejning med det som ju har förekommit i edert liv tidigare? Jag måttar ytterst nyttligt. Jag nyttjar ytterst måttligt, menar jag. Ja. Men det är alltså för att du har väl nu övergått till du. Ja. Du har gjort låtarna själv. Ja, men inte musiken själv överallt. Den är liksom... Det är Carl Axel Dominik som har gjort och Bach. Även gamle Bach. Bach, jag var med på ett hörn också och fixat till en låt här. Men det handlar om detta med sprit och sånt. Och det... Nej, då, det gör det inte alls, tvärtom. Det handlar inte så mycket om, inte textmässigt, utan det är spriten har ju bara för att utvidga vår repertoar, så att säga. Måste man utvidga repertoaren med massa sprit? Ja, det är ju en fråga. Ja. Jo, vi använder oss av det. Alltså. Ja. Istället för att jag kan inte dansa, va? Nej, det förstår jag. Jag skulle kunna, men jag tycker det här liksom är mer avspänt. Gammeltuppen fick nog och for dit där inga hönor bor. Ingen grät när han for heden, en ny tupp var ordnad redan. Hönsen var så nyfikna så, men det var lång leveranstid på den. Men de fanns i sin lott, för de väntar på något. Tänk när tuppen äntligen kom, det här är en fräck vers förresten. Vad talar om det? Tänk när tuppen äntligen kom, hönsen blev som galna dom. Vilken kam man har, nu står den, vilken näbb, den är nog hård den. Hönsen flängde kring i yran, tuppen hade ett bestyr han. Men som han var frisk och sunt, fick vart hönsen kärleksstund. Men! Lilla söta hönan Agda, hon blev blåst på ovansagda. Tuppen skulle just hoppa på henne. Agda tittade ur ögonvråna, men det blev ej som Agda trodde. Tuppen bara stod och glodde tills han plötsligt med en snärt slät en fjäder ur hennes skärt. Agdas blod i pulsen brände, hon stod still men inget hände. Flera veckor efter den dagen var hon den enda oskulden i hagen. Varje dag i alla väder räckte typen ut ett fjäder. Och en dag, det är synd och skam, titta Agdas rumpa fram. Det är bara tre verser kvar, Sture. Agda skämdes och grät och tjöt var gång tuppen en fjädersnöt. Och en dag blev det för mycket, Agda svek för inre trycket, för sorgen och kärlekskvalen. Och nästa gång hon kom blev Agda galen. Hon skrek i falsett, hörru du din jävla sprätt. Sista versen. Nu vill jag ha ett ärligt svar, varför du mina fjädrar tar? Varför nobbar du mig i ett kör, det är det med de andra hönsen gör. Tuppen svaras motionerat, du jag älskar dig passionerat. Allt du ber om det ska du få, men du ska vara naken då. Nej, nu blir det inte mer. Gunilla av Halmstad, pionjär inom avklädningsbranschen och en av de första flickorna som släppte kläderna. Nu efter 8 år så lägger du av. Varför? Därför att jag tröttnat och därför att jag vill ha ett mer hållbart yrke. Ja, sen kan man väl göra som alla andra gör. Man upprepar sig. Ja, då tycker jag du ska ta tomtens bror i så fall. Ni är alltså tomtens bror? Ja. Jo. Hans yngre bror, eller? Ja, han är lite äldre. Hur mycket äldre är han? Ja, det är massa år. Ungefär? Ja, det är väl ungefär 10-15 år. Känner ni er underlägsen i förhållande till er äldre bror? Hur då? För att jag är lite mindre? Ja, är ni mindre? Jag är lite mindre. Ja, har ni några underlägsenhetskänslor i förhållande till honom? Ja, det är klart att man har ju alltid hållits tillbaka så där för att han ska få komma fram då. Har han fått hemskt mycket större luva än ni? Ja, och en bättre kvalitet i själva tyget. Det är en
handsydd. Den här är ju, det här är ju bara en så här köpt i en butik. Liksom. Konfektionslur. Ja. När barn får se er på gatan till exempel, vad, hur reagerar de då? Säger de där i tomten? Ja, jag springer när jag ser barn. För att det är så. Tycker ni inte om barn? Nej, det vet jag inte just. Ni gick inte samma klass? Han tog studenten långt före er förstås. Ja, jag gick om flera klasser. Har ni tagit studenten? Nej. Är tomtarna organiserade inom fackföreningen? Ja, det är tomteförbundet. Är det ett... Betalar ni avgift dit? Och... Ja, det är stränga order på det. Tomtenissarna som man läser om i folkskolans läsbok och sånt där, vad gör de? Ja, nu? Ja, de ser man ju inte till. De drar ju ut på kvällarna då med kälkar och raggar älvor. Nu är det nu igen. Och nuet varar fram till sedan. Och det var inte sant. För däremellan kommer medan. Nu är det nu igen. Nu är det nu igen. Och nu det varar fram till sedan. Och det var inte sant. För däremellan kommer medan. I själva verket tar Ulf Thorén inga risker när han för sin fiaskotradition på Gröna Lund vidare. Han låter oss ana sin fantasis ljuskraft och han bländar oss med sina konstruktiva planritningar när han inleder med Arne Kvick sjungande ett av sina mest kända pekoral. Folkpartiet beklagar den arrogans och förmätenhet med vilken Olof Palme här presenterar programmet. Det ryms ett väsentligt budskap i Arne Kvicks visa, skynda långsamt i livet. Vi tycker att du ska tänka på det, Olof Palme. Det finns risk för att respekt för demokrati och parlamentarism allvarligt undergrävs när man agerar så demagogiskt som du gör. Gunnar Helén sticker upp. Det är groteskt. Gunnar Helén tycks betrakta sig som demokratins och parlamentarismens räddare. Det är löjligt. Vi i Folkpartiet är upprörda över det sätt på vilket du agerar, herr Olof Palme. Ta fram din pest och kolera nu så du kan fullända hela din metodik. För det första så talar jag om pest och kolera hur mycket jag vill. För det andra duger inte Arne Kvicks visa till någon konstruktiv debatt. Och för det tredje är Gunnar Helén en skitstövel. Hej allesammans! Åh, vad dåligt! Hej, sa jag! Så ska det låta, ja. Ja, tänk att kunna tönta sig kvar ännu en gång till, va? Det var en vecka först, men det var en dag till, va? Kul i alla fall. Ta ett dugg, skynda långsamt. Skynda långsamt i livet, min vän. Kom ihåg att idag kommer aldrig igen. Att vi lever just nu, inte sen. Skynda långsamt i livet, min vän. Du är ung, kanske lite naiv. Du har drömmar om allt det som ska ske i ditt liv. Du vill bli någonting, du vill komma någonstans. Vill bli stor, vill bli rik, du vill ta varje chans. Skynda långsamt i livet, min vän. Kom ihåg
att idag kommer aldrig igen. Att vi lever just nu, inte sen. Skynda långsamt i livet, min vän. Det finns människor som aldrig ger upp och som bara vill sträva mot samhällets topp. Jag vill ge dig ett råd, minska takten, min vän. Kanske missar du några små saker än sen. Skynda långsamt i livet, min vän. Kom ihåg att idag kommer aldrig igen. Att vi lever just nu, inte sen. Skynda långsamt i livet, min vän. Och så som allra sista nummer så presenterar vi Våren. Ja, mina damer och herrar, det var sista nummer på programmet och vi tackar så hjärtligt för besöket. Tusen tack. Nu är det nu igen. Nu är det nu igen. Och nu varar fram till sedan. Och det var inte sant. Och det var inte sant. För däremellan kommer medan.